är mer besviken än jag. Jag har 3-1 att gå på första match. Och vi har avancemanget som i en ask i slutsekunderna när vi låter Stoffer Lundqvist göra 9-7. Det slutar oavgjort och det säger att de är förlust för mig och för laget. Utmärkt. Det är klart att Sebbe Skogsfjord väljer att gå på skita på träningen och nu gör han det även här mitt i matchen. Och det kostar på Söderman som är lite kort i rocken och så ska han vara målvakt då, så får vi ta konsekvenserna. Ligger under 1-4 efter första 5. Det var en jobbig tid, ja. Ja, det ser väl inte som något allvarligt att jag gör 4-5 baljer och med bud på mer, men klart att jag gör de där bud på mer också, då vinner vi, och jag accepterar givetvis mitt fulla ansvar i att vi inte avancerar vidare då och får nöja oss med kryss, självklart. Som det är så väljer jag att inte lasta enskilda spelare, men jag anser att attitydinställning är någonting man måste ha. Då finns det spelare jag skulle vilja skälla ut, och det tar jag enskilt med dem på måndagsträningen. Vi går in i en helg med match fredag, söndag, och vi kommer att höra så.